Igen är ju kvar i Floda som sagt var, och det blir ju inte alltid som man har tänkt med allting. Träffade ju Janne i frukt- och gröntbutiken och det var en otrolig upplevelse. Han hade kunnat stått och prata en timme till. Vilken kunskap och vilken passion. Fantastiskt. Han går med också en matkarta som heter Matfest i Västsverige. Lyfter den lokala maten och ger dig möjligheter att hitta nya favoriter och smultronställen. Kartan presenterar över 150 producenter, butiker och besöksmål i hela regionen. Här kan du smaka, lukta, känna och se på en liten del av all den fantastiska mat som produceras runt om i Västsverige. Varje besöksmål har sin historia, sin berättelse och sina smaker. Öppettid innan du åker till besöksmålen den 24 september mellan klockan 11-16 är det Matfest i Västsverige. Då laddar vi lite extra. Och mer om detta på Facebook. Det är ju liksom den närproducerade ekologiska maten som gäller. Eller hur? Vi måste ju förstå det. Vi kan ju inte liksom hålla på och tro att vi ska fortsätta med det här industriella trista. Sätt jag lite grann i solen. Jag kan inte visa mer av de här kartorna. De är så fin. Alla de gröna blupparna. Det ser ut som bluppar. Ja. Vad är det för någonting? Markeringarna kan vi kalla det för. Är då en närproducerad butik. Jag tänker också på alla de här ungdomarna som jag suttit med hela eftermiddagen. Jättekul. Och just att de vill liksom lägga till sig och skriva på My Story, för då får de hur många vänner som helst. Och det är ju liksom att ha många vänner som gäller nu. Att försöka skapa någonting och bli en känd person. Även om man inte kan vara vänner med liksom 50 stycken på samma sätt. Det är helt omöjligt. Så vill de det. Jag låter dem det. Ni får ju liksom tro vad ni vill om de här 13, 14, 15, kanske 16-åringarna som har addat och skrivit på min story idag. Jag låter dem göra det. Varför inte? Om de tycker att det är kul och det hjälper dem. Annars, fortsättningen är lite svår här. Jag har ju liksom ingen brådska, utan suger på karamellen lite. Det blev inte vad jag trodde idag, utan det blev att stanna i Floda. De hade tydligen skolavslutning imorgon, de här eleverna som jag satt med idag. Men att gå på skolavslutning känner jag ju liksom inte så himla kul. De har ju varit på en del. Inte hålla på i skolor och besöka och så. Jag tycker att skola är konservativt helt enkelt. Behöver någonting annat. Så det är ju, titta på den här kartan här. Så frågan om man ska tänka i några andra banor eller inte. Alingsås, det är ju väldigt nära. Sen har vi Vårgårda, Herrljunga. Ja. Upp mot Skövde. Kan man hinna med det? Skara, Vara. Ja, jag trampar nog på och så får jag se lite grann. Det dyker nog upp något. Jag är inte så orolig. Jag stannar nog till Alingsås och hojtar att jag är där. Inget oförutsett sätt händer. Ha det bra.